här kunde vi gå. Här ser det ut som att det kanske är en boss dock. Och det vill jag fan inte slåss mot just nu. Jag vill fan inte slåss mot en jävla Scarlet boss eller. Spanar det en boss här nu, då blir jag vansinnig. Ja du, jag kan sitta här. Jag kan sitta i mitt lilla hörn här hela kvällen, ska du veta. Jag kan sitta här absolut hela kvällen. Ja, det vill du inte du att jag ska. Ja, nu är jag. Nu har jag ett problem. Nu har jag ett problem.